När du ska ladda upp filer till din kurs tycker jag ofta det är en bra idé att göra det till en modul. För att på så vis får både du och studenterna en tydlig överblick över vad som finns i kursen. Och om du ser den här symbolen, då är det faktiskt så enkelt att du kan ta filerna från ett annat fönster på din dator, dra in dem och släppa dem. Så blir de uppladdade direkt. Du kan också göra så att du klickar på plustecknet i en modul och väljer att du vill lägga till en fil och att det är nya filer och sen att du vill välja filer. Och sen markerar du de filer du vill lägga till och lägger till dem och väljer lägg till objekt. Om filerna hamnar i fel ordning är det bara att klicka och dra på prickarna för att ändra ordningen. Men om du vill plocka bort en fil, då ska du inte göra det här bland modulerna, utan då ska du gå där det står filer i menyn. Och sen så väljer du här att du vill ta bort filen. Och det är också så att om du vill ändra en fil som du redan har laddat upp, då går du också via filer. Och här kan du ladda hem filen till din dator. Och när du har den på din dator, då ändrar du den på din dator och ser till att den är sparad med exakt samma namn. Och sen så laddar du upp den ändrade filen till filer. Och då kommer Canvas att fråga dig om du vill ersätta den filen som redan finns. Och det är ju precis det du vill göra. Och när vi nu ändå är bland filerna så ska jag visa dig ett trick till. Det har en tendens att bli ganska stökigt här rätt så snabbt. Men det är väldigt smidigt att städa upp. Du kan snabbt och enkelt göra ett gäng mappar. Klicka på mapp och lägg till mappar. Och när du har dina mappar så kan du helt enkelt bara dra in filerna i dem. De kommer nämligen att fortsätta fungera ändå. Jag gjorde en mapp för gammalt material och det var för att jag har en del material i den här kursen som inte ska användas. Men där jag inte är 100 säker på att jag har några backupper. Och då kändes det lika bra att behålla det men ändå stoppa undan det. Och det jag kan göra nu det är att jag klickar på den här publicerad-knappen. Och sen kan jag antingen välja att avpublicera alla de filerna. Eller kan jag välja att de endast ska vara tillgängliga för studenter via länk. Vilket innebär att om jag någon annanstans i kursen har en länk till en fil som ligger i den här mappen så kommer den länken att funka. Det tycker jag är det tryggaste valet, så jag väljer det och så väljer jag uppdatera. Då finns de här, men de är osynliga för studenter den här vägen. Och apropå det där med att publicera, låt det märka att jag glömde någonting förut. Det är så väldigt lätt att glömma att publicera en modul. Men du ser här att den här modulen är inte publicerad och då kommer inte studenterna att se filerna här på startsidan. Så att för att det här ska synas snyggt i strukturen så måste jag se till att publicera den. Annars kan studenterna bara hitta filerna genom att gå in via filer.